Nej men hej på dig! Vi fortsätter med Wordpress och eh, idag har vi kommit fram till hur Wordpress fungerar bakom ytan så att säga. Vi kommer att kika på hur Wordpress i sig, hur det är uppbyggt och vilka filerna är som utgör Wordpress och hur databasen ser ut. Och vad är databasen som vi är intresserade av. Så idag blir det en rundvandring i hur Wordpress bakom ytan är uppbyggd och funkar. Om vi börjar med Wordpress popularitet så intresset för att köra sajter med Wordpress är stort, har varit stort under många år och bara fortsätter att öka. Wordpress är det vanligaste sättet att få upp en sajt på idag. Jag har lite statistik ifrån februari 2022 här där man kan läsa lite saker om hur, hur populariteten har ändrats. 43 av alla sajter som finns kör Wordpress. 15 av de sajterna som ligger på topp 100 besökta listan kör Wordpress. 22 av alla nya sajter som tillverkas är Wordpress-sajter. Antalet nedladdade plugins är i dagsläget över en miljard. också. Wordpress är väldigt populärt. Det finns många anledningar naturligtvis till att varför Wordpress har blivit så populärt som det är. Jag tänkte vi kan prata lite grann om några av anledningarna. Exempelvis så används någonting som heter Wordcamps av Wordpress. Det är helt enkelt att man samlar Wordpress intresserade människor på en plats och kör som ett seminarieserie som en konferens om Wordpress vad som ligger i Wordpress just nu och lite om hur framtiden ska se ut. Den här tajta kopplingen till användarna av Wordpress gör att Wordpress är väldigt duktiga på att känna av vad det är det för någonting som användarna söker ska finnas i Wordpress helt enkelt. Utöver dessa wordcamps så finns det även wordpress meetups som är mindre eh, i omfattning. Det är färre personer, det är mindre organiserat och eh, wordpress meetups anordnas lite då och då och eh, man kan gärna vara med på någon för att få en liten pejl på vad som händer i WordPress-världen. När man gör saker med wordpress så ställs man ju naturligtvis som med allt annat inför problem och funderingar på hur man gör saker och ting. Då har vi wordpress-kodexen som är en eh, mastodontportal med eh, dels funktionsreferenser hur allting funkar. Det finns dokumentation om allt massvis med exempel och mycket mycket annat så de här skulle vara tre stycken komponenter som kan bidra till varför Wordpress har blivit så pass stort och välanvänt som det är. Som jag har stött på tidigare så är Wordpress GPL-licensierat. Gnu Public License är den mest fria av alla licensformer som finns. Wordpress är licensierat enligt GPL-licensen som kort och gott innebär att vem som helst kan ladda ner, använda och modifiera Wordpress efter eget tycke. Det finns ingen som kommer att säga att du har gjort något fel när du har laddat hem källkoden för Wordpress och modifierat den. Det finns en del missuppfattningar om vad GPL-licensen är. Det finns en del saker som kanske har uppfattat på ett visst sätt men som inte riktigt är sanna. Exempelvis kommer vi fram till en av de vanligare grejerna att eh, eftersom Wordpress är gpl licenserat så kan man inte använda dem kommersiellt. Det är naturligtvis fel. Du kan använda vilken gpl licenserad program i vilken organisation och det finns inget övre tak på hur mycket intäkter företaget har. Så Nej, man kan använda öppna och fria och GPL licensierade programvaror även om du gör det är på ett företag som lever på att tjäna pengar. Annan missuppfattning är att om man ändrar något i koden så måste man göra den här förändringen tillgänglig för andra. Nej, det måste du nödvändigtvis inte göra om du eh, har laddat hem till exempel wordpress och eh, hittat på ett jättesmart sätt att göra något så kan du om du vill tillgängliggöra dessa förändringar av Wordpress. Du måste inte, men om du vill kan du göra det. En annan missuppfattning är att GPL kommer att liksom infektera saker på sidan, det vill säga om eh, Wordpress i sig är GPL licensierat så kommer saker som jag lägger på Wordpress att i sin tur bli liksom fri Nej, det där stämmer inte heller. Om du har en programvarusajt exempelvis där du säljer någon form av programvara så om du bygger den sajten med wordpress för att ladda ner ditt eh, closed source hemliga programvarupaket så nej, det blir inte så att det är programvarupaketet som du som företag säljer det behöver absolut inte bli GPL licensieras så nej, det stämmer inte riktigt heller faktiskt. Så det finns en del missuppfattningar och det här kan vara bra att ha med sig för det är inte helt ovanligt att folk backar när de hör. Open source och GPL licenser på grund av att de tror verkligen att det infekterar och att man inte får lov att använda open source programvaror kommersiellt. Men det är långt ifrån sanningen. Så före vi då seriöst sätter igång och eh, använder Wordpress så kan man ju börja fundera på färg och form och sånt där. Men före vi gör det så behöver vi kanske tänka igenom några andra saker. Hur vill vi placera vår webbtjänst, våran webbsajt som vi gör? Var ska den finnas? Vi behöver ju normalt sett ha ett webbhotell för det här. Det finns massvis med olika webbhotell exempelvis så, så, så kan kostnaden för ett webbhotell spela roll. Hur mycket verktyg det finns för att hantera sakerna på webbhotellet kan också spela roll. Hur krångligt eller inte webbhotellet är kan också spela roll. Så när vi använder oss av Wordpress så behöver vi ett webbhotell och det finns väldigt många olika webbhotell och eh, de flesta av webbhotellen nu för tiden är väldigt bra. De flesta webbhotellen är väldigt anpassade för att köra just Wordpress. Konstigt med tanke på hur vanligt det är kanske. Nej. Eftersom Wordpress är det vanligaste sättet att drifta igång en webbsida på så är de flesta webbhotell helt med på banan och ger dig möjligheter att kunna installera Wordpress med lätthet. De flesta webbhotell för att inte säga alla, nej men de flesta i alla fall erbjuder så kallade one click installers för Wordpress. Det vill säga du skaffar få ett webbhotell och sen så behöver du bara trycka på en knapp och det som bakom ytan händer på webbhotellet är att webbhotellet i sig har skript som laddar ner senaste versionen av Wordpress, kanske ger dig en drös olika teman att välja på och så vidare och så vidare. Så många webbhotell har inbyggt stöd för Wordpress. Men om du inte har tänkt att använda dig av ett sådant webbhotell som har stöd för det så finns det några saker som är bra att veta om. För att köra Wordpress. Om du ska köra Wordpress på en egen server så är det två saker du behöver. Du behöver ha POP-stöd på servern och du behöver ha någon form av databas. Om POP-servern dessutom har stöd för så kallade URL rewrites så är det ett stort plus. De absolut flesta POP installationerna har Mod rewrites på. Har du bara POP-stöd och en databas i botten så funkar POP. Det måste nödvändigtvis inte vara MySQL eller MariaDB. Det funkar alldeles strålande att köra Wordpress på en ganska stor mängd olika databasservrar så det där var en liten liten översikt till hur Wordpress bakom ytan funkar.